Hej, har du hört talas om Olof Palme? Han var den där svenska statsministern som blev mördad. Ja, jag minns. Han var en väldigt känd politiker. Vad hände med honom egentligen? Han blev skjuten 1986 i Stockholm. Det var helt chockerande och det blev ett stort mysterium. Ingen visste vem som gjorde det. Ja, och det var verkligen en stor grej i Sverige. Han var en väldigt modig politiker som inte var rädd för att säga vad han tyckte. Han var till exempel emot Vietnamkriget och apartheid. Precis, och han ville att Sverige skulle stödja internationella rättvisefrågor. Han var också väldigt viktig för Sveriges välfärdsstat. Han satsade på utbildning och hälsovård. Men varför är han fortfarande viktig även om han blev mördad så länge sedan? Han är viktig för att han står för jämlikhet och mänskliga rättigheter. Hans mord lämnade ett stort hål och det är fortfarande många frågor som inte har fått svar. I Sverige finns det fortfarande många frågor som väntar på att bli lösta. Ja, och han var en helt annan typ av ledare än dagens politiker. Han drev sina egna åsikter och var inte rädd för att vara oense med andra. Det är sant. Han är fortfarande ett exempel på mod och